Så här får du ut fina apelsinklyftor utan skinnet runt klyftan. Börja med att skära bort ändarna på apelsinen. Skär därefter bort resterande skal genom att följa skalkanten uppifrån och ner, tätt med kniven runt hela apelsinen. Det kan kräva några gånger innan man får till snittet precis innanför skalet dock. När du har fått bort det yttre skalet så håll apelsinen stadigt och skär på insidan längs med de vita mellanväggarna. Fruktköttet lossnar nu lätt i fina klyftor som du kan använda till sallad, tårtor eller andra fall där du bara vill ha fruktköttet i apelsinen.